framtiden. För när han för 40 år sedan skrev en låt om pretentiösa typer som gillade att prata dikt i baren, då kunde han inte ana att han, eller då måste han ha anat att han en dag skulle stå på scen och sjunga den låten med pretentiösa typer som gillade att prata dikt i baren. För här kommer Johan Johansson och här är Claes Eban. Är det lyd på den nu? Ge på lite monitor nu. Ja, det är det finns två band som kan få mig att spela den här låten. Det ena är originalbandet och det andra är 11 timmen. Så nu kör vi. Jag tycker det är sista på, jag vet hur jag når.